De sex senaste melodifestivalerna har gett hela 5 skånska segrare. Från Erik Sade och hela vägen fram nu till Frans är det uppenbart att södra Sverige dominerar. Den första skåningen att kamma hem tävlingen var Siv Malmqvist 1959. Kanske är det redan där som skåningarnas segertåg tog sin början. Ja, det var jag vet inte vad det var uppe. Ja, men jag undrar ju om du satte igång någonting där. Som har... Det kan man aldrig veta, men herregud, de var ju deras föräldrar. De var ju inte ens födda när jag tävlade. Så det vet du gud. Men alltså sådana där, det finns ju kvar på YouTube och sånt där. Mm. Så det kanske de har tittat på någon gång när de var bebisar. Ja, man vet inte. Och så har de legat och grott. Siv Malmqvist i all ära, men ska man tro Malmöbon och sångpedagogen Maria Hellström så ligger succén i ett mer allmänt skånskt drag, nämligen framåt andan. Hellström kommer själv från början från de norra delarna av Sverige och har innan Malmöflytten också bott i USA. Och skåningarnas segerrecept då? Jo, en kombination av amerikansk framåtanda och svensk uppriktighet. Så stalltipset inför nästa års Melodifestival. En skåning vinner.